Hej, jag heter Lars. Idag så firar jag lunch ute i naturen. Jag tar vara på det här härliga januarivädret. Och ja, jag ska faktiskt ha varm lunch. Jag ska äta gulaschsoppa och hur det ska gå till det ska jag visa nu. Jag har tagit med mig vårt elverk här. Med i mikrovågsugn. Det här är ju perfekt om man blir utan ström eller man inte har ett stormkök. Då kan man göra på det här sättet. Och konserver, det ska man ju ha. Så då tar vi väl en sån här burk upp här. Ett väldigt bra bord på den här bilen också. Och så får vi köra kanske i 2 minuter. Så, då är det bara att vänta. Då kan jag snart bli mätt och belåten. Jag ska vara på väg. Nu är det så det kokar i skålen. Så. Ja, jag får väl säga till mig själv smaklig måltid och tack för att ni kollade.